Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska ni få en recension och wear test på alla Lumines foundation. De har 4 stycken foundation, eller 3 foundations och en CC cream. Och de har gjort om sina förpackningar och lite formulan. De är bland annat fassfria numera. Och då tänkte jag att det passar perfekt att göra en liten recension på det här. Så i 4 dagar så har jag testat de här varje dag då. Och visat er hur de ser ut under dagen, vad jag tycker och sådär. Jag har hunnit testa några av dem flera gånger och ni kommer bara se första dagen. Ingen av mina åsikter direkt har ändrats från de initiala vad ska man säga, dagarna där jag testade dem under dagen. Men det är alltså Lumines Color Correcting Cream. Sedan är det Matte Oil Control Foundation. Sedan är det Blur 16 Hour Long Wear Foundation. Och det är Natural Glow Fluid Foundation. Och jag pratar som sagt mer om de här produkterna givetvis. Alla har fått sin egen dag, alla har blivit haft på sig en hel dag etc. Jag har pratat om vad jag har haft till och vad som har funkat och vad som inte har funkat. Jag kommer också lämna någon typ av tidsstämplar här på skärmen eller nere i kommentarsfältet. Om ni till exempel vill se en recension på en specifik foundation här från Lumine. Utöver det så har jag kompletterat med lite grejer. Jag har testat lite andra Lumine saker och så här. Alla foundation har blivit testade med deras Nordic Chic Sheer Finish Loose Powder. Och jag pratar om det här ganska mycket tror jag första dagen när jag testade Natural Glow. Att jag har haft det här förut, jag älskar det här, men jag har inte testat dem sedan jag bytte till den här förpackningen. Ju mer jag har testat det, desto mer har jag tyckt om det. Så att det kan jag verkligen rekommendera. Men jag pratar som sagt om det mer under tiden de här, i den här videon. Men jag tycker jättemycket om det i alla fall. Och sen har jag också testat bland annat deras Natural Glow Bronzer i 2 eller 3. Jag kommer inte riktigt ihåg, 2 stycken tror jag. Sen också efter att jag hade testat Natural Glow och Matte Oil Control Foundation så fick jag ett litet PR-utskick ifrån Lumine med deras 4 nya primers. Blur, Matte, Natural Glow och CC Cream. CC:n har jag på ena halvan idag. Och jag tror inte jag pratade så jättemycket om det, men den är nice. Och sedan så är det också Blur Longwear Primer använder jag på Blur-dagen. De andra kommer jag testa lite så, det här är ingen recension på dem, jag bara slängde in dem för att jag ändå fick hem dem. Plus att jag har testat den här som jag älskar. Det här är alltså deras Blur Longwear Concealer Full Coverage. Men den pratar jag mer om framförallt i Blur, alltså när jag testar Blur foundationen. De har också släppt en setting spray som jag inte hunnit testa speciellt mycket, för att jag ville inte blanda in en setting spray i recensionerna. Men nu ska jag oavsett inte prata någonting mer. Jag är väldigt väldigt imponerad. Jag tycker att Lumine gör foundations extremt extremt bra. Jag är jättenöjd, kan rekommendera mycket av dem. Så kika gärna vidare på videon och se vilken ni tycker om. Har ni testat några innan? Oavsett, lämna jättegärna kommentarer här nere vilka ni tycker om etc etc. Så att ni kan hjälpa varandra. Jag har en normal till torr hudtyp, vilket gör att det kan ju såklart påverka beroende på hur din hud är. Så jag hoppas att ni tycker att det är kul, den har tagit mycket tid att göra. Så jag ser fram emot det och hoppas att ni också tycker att det är kul. Men nu kommer alltså recensioner på alla 4 foundations ifrån Lumine. Så vi kör alltså igång med den första foundationen och den första av dem är alltså Lumines Natural Glow Fluid Foundation och jag har den här i färgen Fair. Jag har plockat upp den här på Kix och det står Natural Glow Fluid, en foundation som är luftig och lätt, ger en perfekt osminkad look och naturligt inre lyster. Så det här är alltså en ganska lätt täckande foundation om jag förstår det rätt. På Kix kostar den 229 och jag såg ungefär att det var där den låg på plus minus några kronor. Den har en glasflaska. Den är silad fortfarande men den har en pump. Och jag är taggad, jag tror att färgen kommer bli ganska bra. Färgen överlag, eftersom det är corona time och jag inte ville testa mig i butik, så fick jag chansa lite grann. Men det här är alltså en lätt täckande foundation med mycket lyster. Så jag tänker helt enkelt att vi kör igång att applicera de här. Eftersom det kommer bli en ganska lång video ändå, så håller jag mig kort. Jag kör då Natural Glow först nu då. Och på ena halvan kommer jag köra en svamp. Och det här är Wet n Wilds svamp som jag har tyckt riktigt bra om. Så den tänker jag att vi kör. Och på den andra sidan så kör vi Lush nya foundation borsten. Den här har jag använt jättemycket på senaste. Den är ganska fluffig men ändå hård nog att kunna blända ut foundation. Så jag tänker att vi kör varje sida så får vi se lite hur de applicerar. Jag kommer för övrigt sätta alla foundations i den här videon med Lumines Nordic Cheek, vad heter den där? Translucent, Nordic Cheek
Cheek Sheer Finish Loose Powder. Och den här har jag haft jättemånga gånger, älskar, men jag har inte använt den sedan de bytte till den här förpackningen. Så jag vet inte om de har gjort om den, men det är den jag kommer använda i alla fall. Så vi applicerar då med varje, eller halva sidan och halva sidan. Jag börjar med svampsidan. Jag ber om ursäkt om ni hör lite musik och så. Det är min granne som spelar fest. Den är inte så lätt, jag trodde att den skulle vara lättare. Och jag tycker också att färgen är ganska mörk för att heta fair. Det var inte den ljusaste, tror jag. Nu börjar jag blända ut den när jag pratar. Alltså jag tycker ändå, det här är nog inte fair i min bok, men som jag gissade så trodde jag att den här skulle bli ganska bra. Jag tror att den här färgen är väldigt, väldigt bra för mig faktiskt. Ska jag se här. Wow. Det här är ju, om inte jag missminner mig nu, Lisettes favorit. Lisette Alfredsson, hon pratar om den här jättemycket. Och jag har varit sugen på att testa den jättemycket, så det ska bli kul att se hur den är på min hud under dagen. Jag har ingen primer och sånt på mig idag överhuvudtaget, utan jag har återfuktat och sådär min hud precis som vanligt. Och kommer skippa primer hela den här veckan. Nu ska vi se. Super super fint, jag måste säga att jag tycker ändå att den har ganska hög täckning. Jag trodde att den skulle vara betydligt rinnigare och betydligt lägre täckning, bara typ jämna ut, men den har faktiskt täckt riktigt riktigt fint. Färgen är jätte jättefin, den är den är väldigt varm, men den passar min hud väldigt bra. Men den är inte rosa på något sätt, om man känner att man behöver det i en foundation. Då testar vi på andra sidan också med en borste. Jag tyckte för övrigt inte att svampen sög in speciellt mycket. Jag gillar den här svampen. Jag kan se så här, den kommer liksom inte av någonting. Jag gillar den här svampen, den är skitbra. Den är väldigt ny i min kollektion, men ska vi se här. Då testar vi med en helt ren Lush Foundation Brush. Mm, jag tycker verkligen om den här, den är mjuk och den är inte för hårdpackad. Jag tror att jag föredrar den med svamp. Det är kanske marginellt, men jag tycker inte att den ligger lika fint runt typ näsa, ögonen och så, ögonbrynen och sådär, hårfästet med borsten som är svampen. Så att den här är definitivt en svamp foundation. Det är inte alla foundations tycker jag, men jag tycker definitivt det här var enkelt att avgöra vilken som var eller vad som passade bäst liksom. Mycket bättre direkt när jag går in med en svamp ovanpå. Jag zoomar in er lite grann så att ni får se hur den ser ut på. Okej, så här ser den alltså ut. Jättefin, wow. Nu förstår jag verkligen vad folk säger. Jag tycker att den har en medium täckning, inte en hög medium täckning, utan den jämnar ut bra. Den täcker rodnader och ojämnheter i min hud som man har allihopa. Den täcker inte riktigt rodnader. Jag har någon liten småfinne efter mensen kvar, och de täcker de inte heller riktigt liksom helt. Men huden ser super super fräsch, och jag förstår verkligen varför de kallar den här osminkade, ganska fräscha looken, för så känns verkligen huden. Och då tog jag ändå, tycker jag, ganska mycket produkt, för att jag gillar ändå att kunna ha så mycket täckande som jag kan. Men wow, jag gillar verkligen den här. Färgen känns också riktigt riktigt bra. I like it, kolla vilken lyster. Jag förstår verkligen natural glow också. Så, so far so good. Jag gillar den som sagt bättre med svamp. Jag förstår verkligen glowet, hur den beskrivs. Jag tycker den beskrivs väldigt bra. Färgen väldigt väldigt fin. Nu ska jag gå och spela in en liten Instagram tutorial med alla Linda Hallberg Cosmetics produkter. Och sedan efter det ska jag spela in en video där jag recenserar allting som jag äger för Linda Hallberg Cosmetics. Den videon är garanterat redan uppe, för att jag tänker lägga upp den idag i inspelande stund då. För att Kix har 30% just nu. Det kommer de säkerligen inte ha tyvärr när jag har hunnit spela in den här, eftersom den här videon kommer ta lite några, ja, säkert en vecka att spela in. Så här ser det alltså ut. Klockan är strax efter 12, den är 12:10 ungefär, så vi sätter klockan 12 för att göra det enkelt för oss, och sen kommer jag att visa er hur allting ser ut. Nu kommer jag gå bort några timmar och spela in och göra allting klart, sen kommer jag visa er hur allting ser ut på liksom.
Så eftersom jag går och spelar in nu de här videorna och det, så kommer det ta en liten stund innan ni får nästa check-in. Men här ser väldigt väldigt lovande ut. I really like it. Jag kommer som sagt att sätta den här basen med Lumene-pudret. Så vi får se. Men vi syns igen om några timmar och då får ni se ut hur det ser ut. Men klockan är alltså 12.00 säger vi. Nu är jag lite varm, men jag är tillbaka. Nu är klockan är ganska mycket mer än vad jag trodde att den skulle vara. Nu ska vi se vad jag la min telefon. Klockan är 15, ganska precis. Jag vill inte visa er vad någon har skrivit här. Nej, oj, ni såg inte ett skit. Ja, lita på mig. Klockan är 15.43. Nej, 14.53. Jag kan tydligen inte läsa. Så 15.00, så jag har då haft den här på mig 3 timmar. Jag var klar med resten av sminket ungefär efter en timme. Och sedan har jag varit ute med hunden och svettats lite, vi har lekt lite ute och sådär. Men så här ser det alltså ut. Och allt annat som är på ansiktet är från Linda Hallberg Cosmetics då. Jag har använt pudret, jag tog ingen concealer. Men gud, varför tar jag den där? Jag skulle hålla upp spegeln och så håller jag upp telefonen. Är det för att man har selfieskador då? Det ser bra ut. Jag måste säga, under ögonen då, där jag inte har någon concealer, utan jag la bara lite mer foundation och så satte jag det. Det ser bara okej ut. Jag vet inte vad jag tyckte om pudret riktigt. Pudret kanske inte gick så bra ihop med den här foundationen. Det kändes som vanligt när jag applicerade det. Men sen efter en liten stund bara så blev det ganska kakigt. Men huden ser jättefin ut. Nu är jag väldigt svettig i pannan, men det har lagt sig lite fina linjer. Men jag satte inte heller ansiktet speciellt mycket. För att jag var lite rädd att bli av med, alltså jag var lite rädd att bli av med själva lysten, den här naturliga lysten som foundationen gav. Och som ni ser här nere, den har inte riktigt täckt alla mina så här. Det gör ingenting, det är min hud, den får gärna se ut så. Hej igen, nu är klockan 17.15. Nu ska vi se, läppstiftet är borta för att jag har precis ätit middag. Men basen ser jättefin ut, den ser precis likadan ut skulle jag säga som den gjorde vid förra check-inen, och då har det ändå gått ganska mycket mer tid. Jag tycker inte att det har lagt sig någonstans, det har inte skavts av någonstans. Jag tycker nog att det ser väldigt väldigt fint ut. Jag tror inte att det är någonting som jag har att säga. Möjligtvis att jag har blivit lite mer glansig, eller vad man säger, i T-zonen. Och då menar jag verkligen lite. Jag tycker att det är en fin lyster som kommer fram. Ingenting så. Jag är kanske lite fläck i pannan, men det är snarare att vi har varit ute och det är svettig och sådär. Så att jag tycker att det ser väldigt bra ut. Det blir den sista check-in om kanske 2 eller 3 timmar. Jag försöker att alltid göra de här wear-testen 8 timmar. Men det går inte alltid, eftersom det är så mycket wear-test nu då. I och med alla Lumene Foundations och så. Så här lite andra wear-test som ska spelas in. Så ja, jag ska försöka få upp det till 8 timmar i alla fall. Syns vi igen om en stund. Hej igen, nu är klockan 19.48. Med andra orden är alldeles strax 8. Jag vet att klockan är inte så jättemycket, men jag är så trött, jag vill ta med det här så jag kan sätta mig och spela tv-spel och ta det lugnt. Jag har haft den på mig 8 timmar, ganska precis, när som helst. Och jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker om den. Det gör jag. Jag tycker att den sitter fint. Jag tycker dock att det är lite väl mycket som har försvunnit runt munnen. Jag har inte direkt gjort någonting, ni vet, det vanliga. Jag har varit ute med hunden, jag har lagat mat, jag har ätit mat, jag har redigerat. Du vet så, men inte så mycket mer. Och jag tycker att den har lite väl mycket ställen som den har försvunnit på. Här till exempel, runt munnen är det mer eller mindre helt borta. Runt näsan är det borta väldigt mycket, trots att jag inte har snytit mig och ingenting. Jag tycker också att den börjar att separera väldigt mycket här i pannan. Det har inte separerat än. Här har inte jag satt någonting mer än bronsen och det är över liksom. Men jag är väldigt väldigt flottig på huden. Och det är liksom inte mina egna oljor, utan det är produktens oljor om man säger. Och det är samma sak, här ligger den väldigt mycket. Jag ska se om jag zoomar in er lite kanske. Här ser ni i alla fall att det är typ helt borta. Och här, och jag tycker inte att jag har gjort någonting speciellt mycket. Typ på kinderna och så ser det väldigt fint ut. Och det är samma sak ner på hals och sådär. Ja, nej. Det är här som den inte är super, superfin tyvärr.
Och mycket mer än så vet jag inte om jag kan säga så här på ett första intryck. Jag har haft den på mig så mycket som jag tänker att, alltså typ ett arbetsdag är och så vidare. Och jag tycker inte att den håller uppe jättefint. Jag ska testa med en annan primer, med annat puder och så vidare. Men eftersom jag ska försöka testa ganska mycket foundations nu här på kort tid, så att ni ska få den här videon, så kommer den åsikten att få vänta lite grann. Men framförallt kan ni hålla utkik, kanske har ni redan hört någonting redan i introt. Annars kan ni hålla utkik nere i kommentarsfältet eller på min Instagram story, för det kommer absolut att uppdatera er. Men Lumines då, deras Natural Glow Fluid Foundation, jag har den i färgen Fair, är den värd sin lilla prislapp, för den är inte jättebillig? Ja, det tycker jag att den är. Jag tycker att den känns väldigt bra, den har fin täckning, den var väldigt väldigt fin på huden och den är fin förutom som sagt här. Och det är svårt att säga tycker jag om jag har varit och gnuggat eller inte, oavsett så tycker inte jag att jag har gjort någonting konstigt. Så den borde ha suttit på lite bättre tycker jag. Det är min enda åsikt. Så jag ger den på en skala från 1 till 10, så ger jag den 6,5 poäng. Nej, den får 7 för att färgen är spot on. Färgen är verkligen perfekt. Så nu hoppas jag att de andra färgerna på Lumina foundationen är superkul. Men nu fortsätter vi med nästa foundation och en ny dag. Hej igen, då är det dags för foundation nummer 2 och idag ska vi testa Lumines matta foundation. Det här har ju varit en av mina absoluta favoritfoundations of all time innan de gjorde om den. Och då var förpackningen plattare och lite bredare. Som sagt, även om den heter matt så är den verkligen superhärlig på huden och har alltid varit en solklar favorit hos mig. Jag har gjort slut på många såna här om ni tittar på mina gamla empties. Så det här är i färgen Classic Beige, jag vet inte om det kommer att vara bra. Jo, men det kommer det nog. Jag chansade ju som sagt på färgerna, det har jag säkert nämnt. Den ser ganska gul ut. Men det blir bra. Jag har ganska mycket rodnad i huden idag som ni kanske ser. Jag vet inte varför, men jag har väl sovit på mitt ansikte. Jag ska iväg så den här videon måste gå lite snabbt. Jag kommer bara göra min bas nu och sen kommer jag säkert spela in en liten Instagram tutorial på ögonen under dagen sen. Om ni undrar varför sminket kommer på i sektioner. Men jag ville börja med wear testet på foundationen så tidigt som möjligt. Klockan är 10:41 när jag spelar in det här. Så vi kommer sätta check-in tiden på klockan 11. Men jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Det här är som sagt matte oil control foundation. Jag har den i färgen 1 classic beige. Skin balancing full coverage oily och combination skin. Som sagt, den förra varianten var inte så nedmattande tycker jag. Den var inte oljig på något vis. Den var ju oilfri den också. Men det ska bli kul att se hur de har ändrat den här. Så jag tänker att vi börjar med att applicera den här. Och jag gillar ju spontant den här flaskan bättre. Jag gillar ju squeeze tubes bättre än vad jag gillar flaskor på det sättet som den andra Lumer var. Natural Glow var vi testade igår va? Eller ja, igår är det ju inte för er. Det är ju 2 sekunder sedan. Okej, det känns ganska mycket tjockare än tidigare. Mycket mer mossig. Det här är en av dem då som folk säger är ganska mycket sämre sen de bytte. Men jag vet inte. Jag kommer att köra precis som jag gjorde i gårdagens video. Svamp på ena sidan och jag kommer använda makeup stor svamp. Det är ju min absoluta favorit. Och sedan kommer jag använda en foundation borste. Jag har inte plockat fram någon, nu ska vi se. Jag tar min kabuki borste från Sigma. Det här är F80. Och så ska vi se hur den applicerar. Helt enkelt. Så jag börjar här med svampsidan. Så nu kommer jag att lägga på locken och allting då eftersom jag ska iväg. Det är absolut inte samma formula, det kan jag säga. Jag har inte tagit jättemycket. Men den är inte så täckande tycker jag. Den andra var galet fulltäckande. Det är inte den här. Jag vet inte, jag ska testa med borste. Jag tycker att den är betydligt mer matt än vad den har varit en gång i tiden. Så här matt tycker jag inte att originalet var. Och det behöver ju inte vara någonting negativt. Det kan ju bara vara att den inte kommer funka för mig. Men att den funkar då bättre på någon som behöver det här matta mera än vad jag behöver det. Jag använder en teknik mellan att trycka och typ duttdra. Om ni hänger med på tekniken. Jag vet inte riktigt om man ser det när det går så fort liksom. Jag ska lägga concealer runt ögat sen, men jag lägger lite grann i alla fall. Jag måste säga att jag tycker att den oxiderar lite grann. Nu vet inte jag om ni kommer se, men jag ser det. Oj då, ja. Det har den definitivt gjort. Oj, kolla skillnaden.
Jag vet inte om ni kommer se, jag hoppas det. Det är ju inte så bra, tycker jag. Jag har ju som vanligt ingen primer nu då. Den här vet jag inte riktigt vad jag tycker faktiskt. Ligger inte så fint här. Väldigt fläckig uppe på näsan, flammig. Jag vet inte om det var för att jag la ute och sen jobbade med det. Jag kanske skulle ha jobbat med resektioner. Vet du vad, jag ska jobba på den här sidan först. Jag är ju en svampmänniska. Det är jag. Ska se om jag kan få den här lite jämnare. Om jag jobbar med den lite snabbare liksom. Och om möjligt så blev det ännu värre. Åh, herregud. Nu vill jag också verkligen poängtera att jag är inte speciellt torr just nu. Alltså inte alls faktiskt. Jag är, jag har inga torra partier. Jag är alltid lite torrare på vissa ställen. Runt ögonen, precis här mitt i pannan där jag sa att det inte var så bra. Men jag är inte torr för det just nu. Jag har en väldigt, väldigt fin hud så, förutom att jag har någon liten små finne, och då är de verkligen små. Så har min, är min hud jättefin och jättebalanserad just nu. Ja. Definitivt bättre. Nu ser ni också att jag har betydligt mer täckning här när jag liksom la ett, och då var det ett väldigt, väldigt litet lager till. Ser jättemycket finare ut. Jag tror inte att jag gillade det med pensel. Jag lägger precis som jag gjorde gårdagens foundation. Jag tycker inte att den funkade lika bra med pensel. Så jag lägger lite till på andra sidan med svampen och ser om vi kan få den här ut igen. Så ska vi se vad, liksom, hur den känns på riktigt. Okej, den är mycket, mycket finare nu när jag har jobbat in den med svampen, lagt två lager och sådär. Men jag tycker att den ser... Här emellan så syns min struktur jättemycket, och jag tycker inte att jag har speciellt mycket struktur. Det är inte ett problem som jag tycker att jag har ofta med foundations. Näsan vill den inte riktigt fastna på, så där kommer det... det kommer vara till nästa check-in alltså. Så kommer det vara mycket, mycket sämre, och då kommer jag bara vara borta några timmar nu, kanske 2-3 timmar. Den ser allmänt ganska kakig ut. Och nu vill jag verkligen försvara mig och säga då att jag har inte använt den matta från Lumina. Kan den ha tagit slut? Kanske i somras? Inte ett år sedan, men kanske någonstans mellan 6 och 8 månader kanske sen jag använde förra, sist liksom. För att jag vet att jag använde den förra sommaren en hel del. För att det var verkligen en jättebra long wear foundation som höll hela dagen. Och den är inte ful. Nu tycker jag att när jag har fått den på mig och sådär, så tycker jag att den är ganska fin. Den är dock inte, stod det inte, sa jag att den var full coverage. Full coverage, 5 av 5 pluttar, det är den absolut inte. Jag ser igenom, nu var jag i och för sig ganska röd idag, men still inte så mycket. Jag ser rodnad här, jag ser rodnad här. Tycker inte det har täckt speciellt bra mina ådror och sånt uppe på locken. Nu ska jag lägga ögonskugga om några timmar, men tror jag i alla fall. Vet inte hörni. Jag vet inte. Jag kommer lägga på lite annat smink i alla fall. Jag ska ta fram en concealer, sen kommer jag sätta som vanligt med Lumine-pudret då som jag gjorde igår. Sen kommer jag också testa bronsen idag för första gången. Den köpte jag ju också då när det här var på erbjudande då. Så den här har jag köpt, och det här är Arctic Summer 1 som ni kommer få höra lite om. Och sedan tog jag bara fram min Idun-palett som jag kommer använda lite rouge och highlighter. Det här är en av mina favoritpaletter ju. Så jag går och smäller på med resten av sminket för att jag har lite bråttom. Och sen får ni se hur det ser ut, och sen ska jag springa ut genom dörren. Okej, nu är jag färdig. Som sagt, Lumine-pudret, jag använde L'Oreal Paris, deras Infallible More Than Concealer. Och jag har den i färgen Ivory. Och det la jag bara runt ögonen och på locket för att jag måste ha det täckt, det blir vansinnigt. Bronsen tyckte jag jättemycket om, super super fin, och ni vet ju redan att jag älskar Fresh Face paletten. Sedan på läpparna tog jag lite Pink Opal. Jag ska ju ut nu, så jag kommer att spritsa med lite SPF över det här sen också efter ett tag. Men överlag så tycker jag att min bas ser väldigt väldigt fin ut. Med betoning på väldigt, jag är väldigt nöjd. Allting kom väldigt fint. Det enda stället där jag inte är nöjd, och jag vet som sagt inte om ni ser det, det är näsan. Där har det liksom redan börjat luckras upp. Jag är helt övertygad om att tyvärr att det kommer fortsätta att luckras upp, vilket suger. Så vi får se vad det blir. Vad konstigt är att ha smink och inte ögon. Det händer liksom inte för mig.
Men så är det i alla fall. Så nu ska den här tjejen åka och träffa sin far. Och sen så syns vi igen på lite check-in senare. Jag tror som sagt att det här kommer ta 2 eller 3 timmar. Den är prick 11 nu. Vänta, jag ska stänga så ni ser. Prick 11, jag sa ju det att check-in-tiden skulle bli 11. Så vi kör därifrån och så kör vi i alla fall 8 timmar idag med. Kanske längre om vi hinner och orkar. Men då syns vi när jag kommer hem. Hej! Tjena, nu är klockan strax när som helst 18. Det betyder att jag har haft den här på mig i 6 timmar. Jag är inte imponerad. På näsan är sminket i stort sett helt borta. Här runt munnen är den också i stort sett borta. Den har lagt sig i fina linjer här. Här har det skavts av, jättekonstigt ställe. Här ligger det i klumpar. Jag tycker inte om den här, jag är faktiskt väldigt besviken hittills. Med tanke på hur bra förra var. Jag förstår att de har gjort om dem för en bra anledning med fast och så. Att man har tagit bort en del ingredienser som inte ska, eller som är skadliga både för människan och miljön. Men jag är så besviken. Den här förväntade jag mig högt på. Och ja, det ser inte bra ut. Det är samma sak. Här har det släppt i en stor... Jag vet inte om ni ser. Om ni tittar på bronsen hur den ligger. Så har det liksom släppt en stor... klump. Och jag tycker som sagt att jag har inte gjort någonting. Jag har inte varit överdrivet aktiv. Jag tycker att den borde klara mer. Så helt klart besviken. Jag kommer försöka ha den på mig ungefär 2 timmar till i alla fall. Så att ni får en 8 timmars... litet wear-test. Men... jag är inte speciellt imponerad. Hej på er, nu är klockan 20:30 och herregud, jag har typ ingenting kvar här. På näsan är det helt borta. Kinderna hela vägen här är det typ helt borta. I pannan här är det helt borta. Sen vi pratade sist och det har gått ungefär 2 timmar, lite mer än 2 timmar, så har jag inte gjort någonting annat än att sitta vid datorn. Jag har varit på en liten promenad med hunden. Alltså jag har inte gjort någonting typ, och det är kaos. Som sagt, här ser ni återigen kanske linen där bronsen har liksom varit. Typ ingenting kvar i pannan. Ingenting kvar på näsan eller runt näsan. Hakan är helt borta. Det är inte oljigt på något sätt, det är bara borta. Det har bara luckrats upp av ingenting. Ramlat av huden typ. Inte bra. Så, dagens wear test då och första intryck, eller om man ska säga, på Luminous Matte Oil Control Foundation är... inte bra. Jag kommer testa den här fler dagar med primer under, med annat puder etc. Inte under den här videon, men jag kommer att testa den med. Jag kommer återkomma med en mer åsikt antagligen på min Instagram story och så, men jag är inte imponerad. Jag är faktiskt ganska besviken, måste jag säga. Så tack för att ni tittade idag. Vi fortsätter direkt imorgon med en till foundation. Hej allesammans, välkomna tillbaka. Idag är det Blur som står på agendan. Och det här är alltså Luminous Blur 16 Hour Long Wear Foundation. Det står att den är skin conditioning, den har hög täckning, den passar för alla hudtyper och har SPF 15 i sig. Jag har valt den här i färgen Classic Beige 1. Jag har valt lite olika färger på de olika, därför att det finns ju inga tester på grund av corona. Så jag bestämde mig helt enkelt för att chansa lite på de olika. Och idag så har vi nummer 1, Classic Beige. Så får vi se hur den känns. Det här är en jättebästsäljare tror jag ifrån Lumene. Jag tycker att det är många som pratar om den här. Det brukar vara mycket diskussioner. Nu när de har gjort om den så är jag ännu mer taggad. Så det här är alltså Blur som vi ska testa idag. Men jag fick ett litet paket ifrån Lumene i veckan. Eller inte så litet faktiskt. Och... då hade jag redan spelat in 2 av de här 4 recensionerna, eller första intrycken, vad ni vill kalla det. Och de har släppt primers. De har bland annat släppt Natural Glow Moisturizing Illuminating Primer. De har släppt Matte Oil Control Primer, Blur Long Wear Primer och CC Color Correcting Primer. Det här är den enda jag kan minnas att jag har sett någon gång innan. Så möjligtvis att den här har funnits och att de här 3 andra är nya. Men idag tänkte jag då, bara för att vi ändå är på Blur, att på halva mitt ansikte tänkte jag ta Blur Long Wear Primer. Sedan har de också släppt concealer och det är också i Blur-serien. Det här är deras Blur Long Wear Concealer Full Coverage. Och den här är i Light som är den ljusaste. Eller jag tror i alla fall att det är den ljusaste. Det kan finnas en som heter Fair också. Men jag tror i alla fall att den kommer bli bra. Jag har inte brutit den än. Därför tänkte jag i alla fall att vi skulle testa den idag. Sedan har de också släppt, som jag fick hem då, Luminous Blur Long Wear Makeup Setting Spray. Den kommer jag inte använda, eftersom vi testar och ser hur foundationen och det håller upp under dagen. Men den här finns i alla fall. Och jag testade den bara igår när den kom. Och den har en så fin mist, ser ni. Den bara... och den luktar jättegott. Så,
Den här finns i alla fall, men som sagt jag kommer testa den här och återkomma till er i några andra videor. Men just nu så kommer jag inte testa den på grund av att vi gör det här testet. Alla de här grejerna då som jag använder, primer, foundation, concealer, kommer jag sätta med Luminous puder precis som jag har gjort med de andra. Och sedan kommer ni få se hur det ser ut under dagen. Jag och Fredrik har en pågående skippo-turnering idag, eller som vi har haft nu när Fredrik har varit hemma. Så jag tänker att vi ska fortsätta det sen. Så jag kommer bara lägga på de här delarna nu och sen kommer jag fortsätta sminka mig senare under dagen. Ni kommer få ett 8 timmars wear test som ni har fått på de andra. Och anledningen till att jag väljer 8 timmar är för att jag har oftast inte tid med längre. Och de här videorna är jobbiga nog att göra liksom. Så vi börjar helt enkelt med blur primer. Nu ska vi se, jag smörjde in med lite extra SPF precis innan den här videon. Jag ska bara känna så att den har sjunkit in överallt. Jo, men jag tror det. Det här är i alla fall Luminous Blur Longwear Primer. Och den testar vi idag då. Och den testar vi på den här sidan tror jag. Tar ut lite. Det ska bli jättespännande. Den här säger i alla fall att den är smoothing all skin types. Och det här är alltså en suddar ut porerna och fina linjer och ser till att sminket applicerar jämnt på huden och sitter längre. Den är väldigt silikonig, typiskt för en, vad ska man säga, en blurrande primer. Jag gillar tanken på blurrande primer, men jag känner spontant att det är sällan jag tycker att jag behöver det. Dock så är det ingenting som inte gör någon nytta hos mig. Det är bara, ja, nej men jag ser fram emot det här. Så jag masserar bara in den här nu försiktigt på den här sidan. Jag ska se om jag ser någon skillnad redan i. Det gör jag nog faktiskt. Jag måste säga att jag känner faktiskt att det ser ut som att det är lite mindre struktur på den här sidan. Men framförallt så ska vi ju se idag om foundationen sitter olika på grund av dem. Alltså hur allting är uppe på. Så vi går vidare till foundationen då, och jag har valt den här i Classic Beige 1. Som sagt, det var väldigt svårt att välja färger, men jag tror att det kommer bli bra. Nu ska vi se här, den var inte plomberad. Ska ta ut lite så ni ser. Ja men det ser bra ut. Älskar Luminous förpackningar, det är så tacksamt att kunna dosera så här på ett lätt sätt. Ska vi se här, jag börjar applicera på primersidan. Färgen ser bra ut. Faktiskt. Ska jag se här. Jag kommer att applicera med en svamp idag. Ska vi se. För att jag vill ha samma, eftersom jag har primer nu då, så vill jag inte blanda borste och svamp, för att det kan, jag applicerar lite olika och jag vill att vi testar primer lite mer. Och jag applicerar med en svamp, min favoritblending sponge ifrån Makeup Store. Och det måste vara den svarta, vill jag verkligen. Vilken teckning. Okej, att jag tog relativt mycket, ni vet ju att jag gillar hela cakeface grejen, men wow. Jättefin färg på mig också. Ganska neutral färg skulle jag säga. Inte supergul, inte superrosa, utan ganska neutral i undertonen. Det finns som sagt minst en ljusare. För jag tog inte den ljusaste på den här, vet jag. Nu ska vi se här, jag har blött hår fortfarande, så jag kanske får fixa till här uppe sen. Jag har turbanen på mig, som ni ser. Okej, så där ser ni ju täckningsgraden på båda sidorna. Den har täckt jättefint, den sitter jättefint. Den här måste jag säga sitter nog finast hittills. Oj, oj. Vågar jag säga det? Så här bara vid första applikation. Den sitter svinfint på huden. Hoppas att den här sitter bra nu då. Hela dagen. Det har ju varit lite si så där hittills. Okej, så det är alltså hur den appliceras, superfint. I love it. So far, so damn good. Den verkar inte oxidera någonting, vilket jag verkligen gillar. Den blir alltså inte, oxidering alltså när den blir mörkare på huden än vid första applikation liksom, att den blir mörkare över tid. Och det verkar den inte göra. Wow. Den är kanske ett uns mörk när jag ser så här, men jag tror att det kommer se ganska bra ut när allting är på. Jag hade antagligen kommit undan med den ljusare, men nu är det också så att det blir ju faktiskt lite varmare, och även om jag håller mig borta ifrån solen så kommer jag ju få någon typ av lite bränna, för jag är ju ändå utomhus, du vet, man går med hunden och så. Ja, jag tog nog lite mer på den andra sidan tror jag. Ska bara jämna upp det. Okej, den här är jättefin. Åh, jag hoppas att den här sitter fint hela dagen, för shit.
Holy moly. Jag har lagt lite runt ögonen och så bara för att vi ska få ett overall look. Här är nog inte blandat så bra i pannan såg jag. Men wow, vad fint den är. Jag ska zooma in lite så ni får se. Och med lite så menar jag en whole bunch. Kolla vad fin min hud ser ut. Jag måste säga, jag ser faktiskt en ganska tydlig skillnad. Framförallt här, hur primern har hjälpt till. Också i min panna. Jag måste säga, min största grej med primer är oftast att jag vill ha en återfuktande som gör huden lite kladdig så att allting håller bättre liksom. Men den här gör verkligen skillnad även synligt. Och det är sällan jag tycker att jag ser det i primers. Men alltså den här, basen ser helt fantastisk ut. Jag är lite torr runt munnen för att mina eksem har varit lite utblossade. Men jag tycker inte att den har förstärkt det, den ligger fint på huden. Den har täckt jättefint, jag hade antagligen kunnat täcka min rodnad här lite grann till om jag hade velat. För på den här sidan syns den inte. Jag tog nog bara lite mindre produkt tror jag. Men wow, den ser verkligen super fin ut. I like it, so good. Okej, jag drar fram blur primer, blur concealern. Och så ska vi se hur allting, hur den applicerar uppe på det här. Jag tycker inte spontant att jag behöver, gud jag kan inte, nu helt flottig om händerna. Jag kan nu inte så säga att jag behöver mer täckning direkt. Den var ljus. Okej, jag tror att den här, det här spontant kändes den ganska tjock. Så jag tror att jag ska blända ut den innan så att den inte sätter sig. Utan jag gör lite delvis. Oj, jag behöver hög täckning. Åh, herregud. Sa jag att den skulle ha full coverage? Det sa jag va? Longwear concealer full coverage, ja. I'm saying yes. Åh gud, den ligger jättefint uppe på blur foundationen. Okej. I'm going to like this. Look at the difference. Jag snor lite mitten utav ansiktet det jag har på svampen. Okej, jag vill inte jinxa det här nu, men det här kan vara en av de finaste baserna som jag har haft på en väldigt lång tid. Jag ska zooma in igen så ni får se hur concealern ligger, men alltså wow. Nu får ni också notera då att jag har ju inte satt den, så att den ligger lite fina linjer gör ingenting, för det gör det alltid på mig. Det kommer jag ändå ta bort när jag liksom, när jag sätter det med puder. Men alltså min hud ser superfräsch ut. Ändå fulltäckt som jag gillar, så att det ser sminkat ut liksom, men den är fräsch, den ser väldigt len ut. I'm addicted to you. I really like it, vad tycker ni? Wow, det här måste ju lätt vara bäst hittills. Okej, så jag avslutar med att sätta, det behöver ni inte se en gång till kanske, men jag sätter bara med en puff med lite puder upp under ögat och i T-zonen. Jag pudrar inte speciellt mycket resten av ansiktet. Och sen visar jag er hur det ser ut och sen ska jag gå och spela skippo. Färdig. Nu har jag satt det med puder och bara, och alltså wow. Det här hörni, jag tror att vi har vinnaren, ding ding ding. Alltså jag tror verkligen det. Jag har svårt att tro att den sista produkten, trots att jag älskat den i många år, kommer slå det här. Men vi får se vad som händer. Det här är ju lätt den foundationen i den gamla formulan som jag har använt minst. Om ens, jag har ägt den här, jag kanske till och med redan, eller fortfarande gör det. Men alltså jag kan inte minnas vad jag tyckte om den. Men wow, I'm excited. Jag kommer låta det vara så här nu, klockan är 9:30 ungefär. Och jag tänker att jag låter det vara så här nu. Jag ska gå och spela skipp och vi ska städa lite. Jag ska fixa håret och det sen. Och sen ska jag sminka mig lite mer innan kvällen. Så jag vet inte riktigt i vilket stadie jag kommer vara vid nästa check-in. Men då vet ni i alla fall. 09:30. Så får vi se vad resten av dagen har att erbjuda. Okej. Okay. Hej igen, nu har jag betydligt mer smink. Klockan är ganska mycket mer än sist. Klockan är 13:16. Det betyder att jag har haft den här på mig i 4 timmar. Jag har haft resten av sminket också på mig ganska länge. Mitt hår är lite fuktigt fortfarande. Men skippon gick åt helvete. Fredrik vann. Men det är lugnt, vi kör en turnering. Jag ville bara informera er. Nu ska vi se. Sminket ser jättefint ut. Det är som sagt ungefär, vi spelade en omgång skippo och sen satte jag mig och sminkade mig. Så att allt andra sminket gick på ganska mycket. Och jag har spelat in en sån liten Instagram tutorial. Men det är mest illa maska och lite NARS på ansiktet. Om ni undrar, och lite MAC. Just det. Vad ska jag säga då? För det första älskar jag sminket idag. Jag lever för det här. Allting ser jättebra ut. Den här foundationen och allting är helt fantastiskt. Jag tycker fortfarande att sidan med primer är lite finare. Jag tror inte kanske att ni ser skillnaden.
Enda stället på hela ansiktet som inte är så bra är näsan. Jag är dock ganska snuvig för att det är allergisäsong, så jag är ganska mycket på näsan och pillar. Så jag vill inte helt döma ut den för det, för den har liksom inte luckrats upp, utan det är, man ser liksom vart jag har varit med händerna eller med papper och så när jag har snutit mig. Så att jag tycker inte den har samma problem som jag brukar ha med foundation, så att det liksom inte försvinner eller att det försvinner eller luckras upp på näsan. Så ungefär halvvägs in på det här wear testet då, så är det jättefint. Alltså det här är den finaste foundation basen som jag har haft på mig. Alltså jag satt och tittade igenom lite gamla videor och sånt nu när jag liksom väntade, om man ska säga, och jag vet inte sen när. Det är jättefint, speciellt så här budgetigt. Så jävla fint. Och den här highlighten alltså, det är den flytande highlighten, den nya ifrån Illa Maska. Shit, den är så fin. Jag vet att det inte har med det här att göra, men så fint. Men jag tycker verkligen att primern har gjort skillnad. Jag tror att vi kommer se det ännu mer om några timmar när wear-testet är över liksom. Men allting ser super super fint ut. Så jag ska gå och fixa håret nu och fortsätta dagen. Vi ska ut och lite så, men ni får i alla fall en check-in till när det har gått minst 8 timmar. Hörrni, jag kan säga det att jag tror att vi har en vinnare. So far so good, alltså verkligen. Allting ser helt fantastiskt ut trots att det har gått liksom då typ en arbetsdag. Jag skulle inte säga att den har börjat separera någonstans. Jag har skrapat av lite på näsan. Återigen samma sak som jag pratade om innan. Snutit med lite allergier och sådär. Den ser inte perfekt ut runt munnen längre, men jag har ätit. Du vet, alltså så, inga konstigheter. Den ser fin ut överallt fortfarande, vilket jag är väldigt chockad över. Jag vet inte varför jag är chockad, men den är skitbra verkligen. Jag är super super taggad. Så min normala hudtyp med snarare mer åt det torra mår riktigt bra den här. Så jag ser jättemycket fram emot att testa den här mer. Concealern jättefin, bara för att vi använder den första gången idag. Verkligen så himla fin. Så jag är jätteimponerad utav Blur Foundation och Concealer då ifrån Lumene. Så jag ska försöka spela in den sista nu då, så att ni får den fullständiga recensionen. Men den här är helt klart bäst hittills, så jag ser jättemycket fram emot att använda den här mer. Men nu hoppar vi över till den sista foundationen. God morgon, för mig är det i alla fall morgon. Klockan är 08.00 ganska precis, eller några minuter i. Så det är vad check-in-tiden kommer vara. Idag så ska vi köra Color Correcting Cream, alltså deras CC Cream. Och det här är den produkten ifrån Lumene, eller basprodukten, som jag har mest erfarenhet av. Jag har dock inte testat den som den gjorde om den. Och jag måste säga, jag tror inte att jag har testat den sedan de har gjort om den några omgångar. För att förpackningen har sett olika varje gång som jag har kommit in på typ en Kicks. Det här är i alla fall en medium täckande, passar alla hudtyper, SPF 20 CC cream. Och om ni undrar då vad en CC cream är, så är det enligt Lumenes egna då, så är det, nu ska vi se om det står på svenska, nope. Unifying, alltså att det blir mer enhetligt, alltså utslätande alltså. Anti-redness, alltså det ska slå ut rödhet i huden. Den ska göra så att man ser ut som att man har mindre textur. Återfuktande, lystergivande, lång hållbarhet. Och den har både UVA och UVB protection. Jag vill dock verkligen säga att jag har ingenting emot att det är SPF i saker, men det är inte ett tillräckligt skydd. Ni måste ha någonting mer, alltså en egen solskydd, för att man tar inte tillräckligt mycket produkt. Men den här ska vi ha testa idag, och jag har valt den i light. Jag har haft den här i alla möjliga färger, men jag tror att light kommer bli ganska bra, speciellt eftersom blur var väldigt bra på mig igår, och light ska tydligen vara lik den. På ena halvan så kommer jag att använda Lumenes CC Color Correcting Primer. Och jag vet inte riktigt vad den här ska göra, mer än att det står jämnar ut hudtonen och skapar en jämn bas för en långvarig makeup. Så den ska vi testa, och sedan kommer jag också, bara för att ni ska få lite mer åsikt, så kommer jag också använda Blur Concealern idag. Och som vanligt kommer jag sätta den med Lumene pudret som vi har gjort de andra gångerna. Jag är snuvig för jag har inte tagit min allergitablett idag än, men ni får leva med det. Jag kommer också applicera den med en svamp, för att jag vill inte köra borste på ena och svamp på ena när jag ska ha primer på den ena. Jag har precis gjort min hudvårdsrutin, och mitt solskydd håller fortfarande på att sjunka in lite grann. Så jag låter den sjunka in lite till innan vi kör igång. Men jag kör alltså Color Correcting Primer här på min högra sida.
och sen kommer vi applicera. Men som sagt, det här är en av de produkterna från Lumina som jag har, alltså jag vet inte hur många såna här då i den gamla formulan som jag har använt. Den är vansinnigt bra. Jag hoppas verkligen att den kommer fortsätta att vara vansinnigt bra. För det här är en sån här produkt som jag har liksom rekommenderat sedan jag startade min kanal. Jag vet inte hur många av er som har köpt den här på min rekommendation. Och det vore tråkigt om jag inte kan fortsätta rekommendera den. Men jag tror att jag kommer kunna det. Vi kör, jag testar och lägger på lite primer. Okej, okay. Den ser väldigt mossig ut, den här primern. Vi ska se här. Ja, väldigt silikonig. Okej, okay, den här är nog också textur. Oh, so smooth. Textur. Ja, den jämnar ut texturen tror jag. Precis som blurren gjorde igår. Jag gillade ju faktiskt blur primern riktigt mycket igår. Jag trodde inte jag skulle göra det. Så kanske kommer jag gilla den här med. Men då undrar jag. Jag får med att den här har funnits tidigare. För att den här känns inte helt ny. Men jag kan ha fel. Jag kan absolut ha fel. Jag måste dubbelkolla det. Men. Ja, mycket lovande. Mina eksem är också ganska upplossade här runt min mun idag. Jag vet inte varför. Men det är de. Och därför kommer nog inte runt munnen vara så fint idag. But I will talk about it later. Okej, okay. Den känns väldigt silikonig. Men den känns inte som att den ligger uppe på huden. Den pillar inte upp, ingenting sånt. Så mycket lovande. Vi kör Luminous då light. Ja, färgen ser jättebra ut. Faktiskt, riktigt bra ut. Jag börjar på den icke-primade sidan idag då. Ifall primern vill sjunka in lite grann. Oj, jag får lägga ut lite här, jag hade lite mycket. Och så tar jag loss svampen. Den här är makeup store svamp igen som jag pratade om. Det var väl igår. Så himla bra. Nu ska vi se. Oh yeah. Lumina, you did this. Nu ska vi se. Första applikation bara. Så ser den ut precis som den har gjort innan. Yes. Jag har ju som sagt hört en del negativt om till exempel den matta foundationen, att den inte appliceras som den har gjort. Att den inte beter sig som den har gjort etc. Men det här, nu ska vi se. Det här ser mycket, mycket lovande ut. Yes! Jag blir så jävla glad för det här är en så jävla bra CC cream. Alltså det finns rätt mycket CC creams på marknaden. Men det här har verkligen varit typ den bästa. Och jag är så glad att det känns som att den fortfarande levererar. Medium täckning, precis som den har haft. Det går dock definitivt att bygga upp den. Som ni ser, min rodnad är riktigt bra borta. Men som sagt, jag försöker att embracea det. Allt behöver inte alltid vara snorborta liksom. Åh, wow. Den har så fin lyster utan att se oljig ut. Den har bra täckning tycker jag, lätt applicerad. Oxiderar lite grann. Så om ni står mellan två färger i butiken och bara vilken ska jag ta? Ta den ljusare. Men det är verkligen, än så länge, bara lite grann. Oh wow, min hud. It's looking pretty damn good. Fan alltså, Lumina kan det här med foundations och sånt. Det är verkligen en starkhet, alltså en styrka hos dem. Starkhet nu ni, det är tidigt. Men färgvalen måste bli bättre och då har de blivit mycket bättre. När jag började använda Lumina då kanske de hade fyra färger, tre färger kanske till och med. Jag tror att i CC Creamen så hade de bara tre färger. Light, medium, dark. Nu finns den i alla fall i sex färger kanske. Så att de jobbar väl på det antar jag. Man får inte vara för hård tycker jag mot lite mindre märken som Lumina faktiskt är. För det är inget jättestort märke. Det är att det kostar väldigt mycket att lägga till färger. Men jag tycker att det är... Jag tror Lumina skulle tjäna på det också. Att öka färgvalet väldigt mycket. För att de är väldigt, väldigt fina foundation. Så kan man bara få till de mörkare färgerna då skulle det gå jättebra. Men... Det är verkligen en kritik som jag kan ge. Jag har kanske redan pratat om det i introt, men okej. Satan så fin. Okej, älskar CC creamen. Än så länge märker jag ingen skillnad. Det är en liten hot minute sedan jag använde den sist, men jag har använt, alltså, jag har säkert gått igenom 8 sådana tuber. Mina äldsta empties, då hade jag typ en i varje empties. Jag använde den här så otroligt mycket. Så jag tycker ändå att jag känner igen den här väldigt mycket och den ser perfekt ut. Jag är mycket, mycket chockad. Super, super roligt tycker jag.
att den håller uppe. Men jag går och sätter på allt det andra som vi pratade om tidigare. Och sedan får ni se hur basen ser ut utan några skulpteringsprodukter och så. Så, nu har jag tagit på det lite fort. Alltså jag älskar verkligen concealern. Jag är super taggad på den här. Jag ser fram emot att testa den med andra saker än Lumines basprodukter. Men alltså den är så fin. Den har hög täckning, den ligger jättefint. Inte torr, ingenting. Ja, men jag gillar den jättemycket, speciellt i kombination med pudret. Det funkar skitbra. Som ni ser, min bas är flawless. Jag ska sminka mig mer sen under dagen, men just nu så klockan är ganska tidigt. Men jag har inte tid att göra wear-testet så sent idag, så därför så vill jag komma igång tidigt. Så klockan är ganska prick 8 nu. Jag kan inte visa er för jag har saker igång på telefonen, men ja. Så klockan är 8 och jag tänker ha den här på mig precis som de andra i 8 timmar, alltså en arbetsdag, så får ni se. Jag visar er checken igenom en liten stund. Som sagt, nu ska jag äta frukost, hänga med gubben lite och gå ut med hunden och lite sånt innan jag kan göra mer av det här. Men superbra ser det hittills ut. So far i det här testet så är ju Blur och CC Cream är vinnarna. Men vi får se när den här dagen är över. Vi ses om en stund. Hej på er, nu är klockan 11 och jag har alltså haft den här på mig i 3 timmar. Jag har gjort alla saker som jag skulle göra, inklusive sminka mig. Och jag har väldigt mycket smink på mig idag. Jag vet inte, det bara blev så. Jag har använt Anastasia Beverly Hills Norvina Pro Pigment Palette Volume 2. Den blågröna varianten av dem. Sminket ser jättefint ut. Jag har ingenting att säga än. Inte alls faktiskt, jag har inga åsikter. Förutom att allt ser jättebra ut. Det ser kanonbra ut. Faktiskt, så att jag har ingenting att direkt checka in på. Än så länge känns den här precis som originalet. De kanske inte har ändrat den här speciellt mycket. Jag vet som sagt inte riktigt i inspelande stund vad det är de har ändrat i dem. Jag ska försöka få reda på det. Jag har bett om typ pressutskicken som är till journalister och influencers och sånt ifrån de som sköter Lumines PR. Men jag har inte fått svar där. Så jag får se ifall jag kan få rätt information. Annars kommer jag uppdatera er senare, men ja. Det ser i alla fall jättebra ut, jag är riktigt imponerad utav CC Creamen. Hej igen på er, nu är det om några minuter så det har gått 8,5 timme sedan jag satte på det här. Jag hann inte hem i tid till att det är. Så nu ska ni få se hur det här ser ut lite närmare. Allting ser jättebra ut, jag gillar den här jättemycket. CC Creamen är hittills den bästa, tror jag. Blur eller CC Creamen efter 8 timmar är bäst. Jag har börjat luckra upp lite här i pannan. Det har... alltså jag har inget läppstift kvar, obviously. Men alltså det är typ det enda. Lite på näsan kanske jag avskavt. Men överlag så är den här helt fantastisk. I'm much impressed. Och det är egentligen det jag har att säga om CC Creamen. Alltså jag tror att det här blev den kortaste av dem. Men den sitter jättefint, jag har ingenting att säga. Den sitter fint på huden. Den känns inte tung, den har inte oxiderat någonting på ansiktet, den har inte släppt någonstans. Och den passade bra ihop med allt det andra makeupen. Så jag gillar den verkligen. Vi kommer att wrapa upp den här videon, och det gör jag inte i det här klippet. Men vi kommer prata klart om den här videon, så får vi se hur allt känns. Så, jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Jag har tyckt att den är jättekul att göra, även om det har tagit extremt mycket tid. Jag hoppas att ni taggade på lite Lumines. Som sagt, glöm inte bort att jättegärna lämna en kommentar vad ni tycker om dem. Om ni är sugna på någon, om ni har testat någon etc. Så blir jag super glad. Glöm inte bort att primers och sånt kommer jag prata om mycket på min Instagram story. Men också säkerligen här på kanalen. Så kika jättegärna på det. Ha en jättefin dag, tack för att du tittade här ända till slutet. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!